Och nu, mina damer och herrar, är stunden kommen. Kärleken mellan Simon och Wilhelm i Young Royals har slagit ner som en bomb och världen kommer nog aldrig bli sig lik. Och nu sitter de här framför mig, skådespelarna som tagit världen med storm. Varmt välkomna Edvin Ryding och Omar Rydell! Hej. Hur är läget? Det är bara bra. Tack för att vi får vara här. Kan ni förstå hur hysteriskt det har varit i våra sociala medier? Vi ber om ursäkt. Då undrar jag, hur hysteriskt är det inte i era sociala medier? Nej, men det är verkligen hysteriskt alltså. Ja. Det är riktigt roligt. Vad är största skillnaden från när serien släpps och från nu? Är det typ 800 000 följare? Plus minus. Typ. Ja, nästan. Något sånt! Vem räknar? Alltså, Fan vad sjukt. men det är väl alla meddelanden. Alltså, Ja, men verkligen. All respons liksom. och sen folk vad lägger ut står det i edits. meddelandena? Hur mycket Garris har ni i era DMs? Ja, Alltså det är både Garris och... Det är boys, mycket boys. Det är- alltså. Hej, hans mick lite där. Vad heter det? Det är lite både och, ska jag säga. Men hur har ni hanterat, för Young Royals det är en supersuccé. Hur har ni hanterat det? Har ni fått gå någon skola hur man ska hantera liksom big fame? Nej. Nej, men Netflix har ju ändå förvarnat oss lite grann om hur stort det skulle kunna bli liksom. För att de har ju släppt. Ja, men andra vi svenska reagerade serier också och såhär, tjena, kom igen typ. exakt. Jag tänkte alltid såhär, jag bara, men om vi får samma hype som Snabba Cash så har vi tur typ. Ja, exakt. Och jävlar, och så sprang ni 8 runt samma grej. Det känns ju som Dina det. ord, inte mina. Alltså, jag missförstår mig rätt, jag älskar Snabba Cash och jag tycker det är en otrolig serie. Jag med. Men det här är ju på en annan nivå. Ja, kan ni gå ut på gatan är frågan. Ja. herregud, Alltså så här, i Sverige har folk ganska stor respekt för integritet tycker jag. Alltså folk tittar mest typ, Men och viskar vänta och tills så här. ni åker till Brasilien. Då. Vi har liksom haft Brasilien i våra DM som bara, will you translate the interview? Det är liksom på den nivån. Men det ska sägas att den här intervjun kommer sen komma ut på YouTube. Det kommer den. För er som inte då, ja men då kanske vi lägger till lite undertexter. Ja, och så. subtitles. Det blir perfekt. Det som man hör hela tiden när man pratar om Young Royals och speciellt mellan er två, det är den här kemifrågan. Hur är det att ni klaffar, att det bara flyter på så bra mellan er på inte duken men på tvn? Nej, men alltså allt har ju varit ganska naturligt för oss båda liksom. Vi har ju jobbat med en bra intimitetskoordinator och bra regissörer och Hur var den biten? Inte för jag har intervjuat, jag hade pratat lite med intimitet, eller hur säger man? Koordinatorer. Ja, precis. Hur stegvis, hur gick ni igenom det? Därför att säga det är en grej, man går igenom det fysiskt och hela den biten är en annat. Alltså, oftast så hade liksom intimkoordinator och regissören pratat igenom scenen, så här, vad har de för gemensamma visioner, och sen så loopades liksom vi in i den diskussionen, och sen så på liksom själva inspelningsdagen, typ en halvtimme innan innan vi började filma den scenen, så började vi värma upp, och det kan vara typ så här. Vår intimitetskoordinator, hon så här gillar yoga så vi gjorde lite yogaövningar typ så här. Komma in i kroppen typ, och sen så börjar vi med samtyckesövningar typ. Exakt. Vi kollar av typ, Och en så här, icebreaker och grejer. exakt, så vi kollar av så här, har vi samtycke för beröring och det här som vi ska göra under scenen liksom. Och sen går man Hur igenom gör man det? För jag kan tänka mig att det kan bli lite styltigt och konstigt. Det Om är det inte görs på rätt sätt. Nej, men det är styltigt konstigt. Det är verkligen det. Det är just därför man behöver en intimitetskoordinator liksom. Men man börjar ju kolla igenom liksom, man kollar ju igenom varandras kroppar, vart det är okej, vart det känns bra just den dagen, för att Sara har brukat säga att liksom, för varje dag så kan man må på lite olika sätt. Så ibland så kanske det är okej och ibland är det absolut inte okej, beroende på ditt mående den dagen typ. Så att man måste hela tiden kolla igenom liksom. Men det brukar vara typ så här: är det okej att jag lägger min vänstra hand på din högra axel? Det är så det börjar. Sen så liksom blir det bara Så Högre. Jag vill fråga Omar, för det här är väldigt intressant. Jag vet om du sen innan, för du har gjort musik, du har gjort Melodifestivalen, du har ett otroligt klassiskt viralt klipp från din Yes! Äntligen! Äntligen! Men det här är din revansch. Det här är i allas ansikte, vill jag bara säga. Men det här är ju också så här din skådisdebut. Och det här är ett håll käften sätt att göra en
skådisdebut på, om inte annat. Verkligen. Vad förväntade du dig när du sa okej, du fick det här jobbet, du ska spela den här rollen, du har liksom så accepterat det, du gillar det, för jag antar att du måste gilla jobbet om du ska göra det. Ja, jag kämpade ju för att ens få jobbet. Ja, jag liksom. fattar, och shit vad rätt de valde, vill jag bara säga. Det finns en scen, jag kollade igår, för att jag har inte kollat på den innan, så jag bara så började kolla igår, och det finns en scen när du står och sjunger i kören och du ler, och det är väldigt, väldigt vackert. Det är ett väldigt, väldigt fint moment, för att du märker att han ler, och så ler du också samtidigt. Det var fint. Men jag bara säger, när liksom, så här, det här är din debut. Vad hade du för förväntningar när du var så här, när du började med det här kontra vart vi är nu? Shit alltså. Jag hade typ inga förväntningar. Jag såg bara liksom ett ljus efter en tid av liksom bara inte mycket att göra och liksom bara vinter, mörker. Det var liksom så här, så jag såg liksom ett ljus, så det var liksom det som fick mig att liksom verkligen bara slänga ut mig där. Du sa att du kämpade för att få rollen. Vad var det för kamp? Alltså jag castade ju typ i 1,5 månad konstant. Alltså castings efter castings, alltså så här klädprovning och grejer liksom för karaktären innan jag ens fick rollen. Och sen så fick vi göra en så här kameratestgrej på slottet. Och vi filmade en hel dag. Men när vi säger slottet, då menar vi slottet. Hillerska slottet. Har ni fått liksom träffa kungen? Nej, det har vi inte fått göra än. Tror ni kungen har sett det? Han måste ju ha sett det här. De säger det alltså? Hovet säger det. Nej. Rapparna hovet. Men folket säger det. Jag Men hoppas så här, de säger vet du, jag har fått höra att så här, jo men det är klart, de har koll på allt som De rör måste kungafamiljen. Men jag tänker så här, om ni får träffa kungen, ers majestät, ers majonnäs, eller på Ers majonnäs. vad säger ni till kungen? Nu vänder vi på ett blad. Seriöst. Säger så? Nej. Kan jag få fråga, det här virala klippet med Omar, vad är det för något klipp som jag missat? För det känns som jag vet, men vet inte vad ni pratar om. Kan inte vi bara släppa? Det här är otroligt. Det är så här, jag hade inte tagit upp det om det inte vore så att Young Royals var en megasuccé. Och så illa är det inte. Men Så du det skyller dig är själv? alltså vet du vad Dyngberggalan är? Ja, yes. De lägger upp sig klipp, ofta ur kontext. Och han hade varit med i Melodifestivalen och åkt ut. Och han förstod inte riktigt varför. Och han tänkte att det var fel på svenska folket. Just det, jag har hört det klippet. Den är nice ju. Men det är också så. Det är spicy, du säger ifrån. Ja, men det är väldigt kul. Ja, men folk blev ju riktigt butthurt för att man tyckte att man själv var bra. Man ska tycka man själv är bra. Sjukt, Jag var tydlig alltså. jag hade tänkt, jag har åkt ut ur Melodifestivalen och tänkt, vad är det för fel på folk? Och inte vad är det för fel på. Sen insåg jag efterhand att det var min låt var sämst. Men det är helt rätt inställning. Och det är väldigt kul. Men Edvin, kunde du då lära Omar hur man liksom axlar det här nya skådisjobbet? För du är ju superrutinerad. Du har skådespelat sen du började skolan. Ja, typ. Alltså det är en grej som jag tycker att det är ganska fint i vår relation, för att vi kan typ så här, komplettera varandra lite grann, för att Omar, jag tror att du kanske finner lite trygghet i liksom stöd från mig när det kommer till skådespelarbiten. 100%. Medan jag, när det kommer till det här blow-up, succé, internetfame, ja, den kan du lite bättre liksom. Du har ju några år av The Foo-fans som du har betat av. Ja, där gick jag grundskolan liksom. Nu är det här liksom högskolan, high school. Tittar du tillbaka på, alltså, även fast jag kan ju tänka mig, du är ju säkert fortfarande musikaktiv på det sättet, men tittar du tillbaka nu, du har en succéserie som Young Royals, tittar du tillbaka på musiken och FNO-tiderna och allt det där, och tänker du så här, vad håller jag på med, eller är du stolt över det? Nej, jag tänker inte tillbaka alls. Inte överhuvudtaget? Utan jag tänker bara framåt. Okej. Därför Men det är fina tider, det är riktigt fina tider. Som grupp, det känns som typ ni nådde en väldigt hög nivå. Så det kan ju vara svårt att, inte svårt, men jag kan tänka man jämför allting med grejer man har gjort innan. Ja, verkligen, så är det ju. Så här, för att i livet så kommer inte guld och gröna skogar utan lite skit. Exakt. Vad är bajsmackorna i det här? Vad är liksom det värsta? Vilket jävla ordval. Vad är liksom det värsta med den här raketsuccén som ni har? Oj.
Finns det någonting där ni säger Har ni fått scrolltumme för att det är så mycket DM? Så att det Nej, är liksom men man får tummen lite lite dåligt samvete så här. över skärmtiden alltså. Ja, okej. Ja, det är en kanske sämre grej att man har spenderat väldigt mycket tid på sin telefon. Men också typ att folk stalkar verkligen upp allt som finns på nätet. Alltså varenda liten grej. Ja, Så att det är fans som kontaktar din kusin, typ? Ja men typ, det skulle kunna hända. Men vi har också sett på våra flöden och grejer att folk har tagit så här jättegamla bilder på som bara dyker upp nu liksom, så här. Jag kan få Och lite man dåligt, bara- men jag kan få lite dåligt samvete också för att så här, som du säger att så här, alltså vänner och så här får meddelanden liksom att de alltså så här, mitt ex fick ett meddelande typ så här, kan inte du be dig skicka videohälsning? Jag bara förlåt. Visste ni att den här serien skulle blowa? Därför ibland kan man hålla på med en låt, man kan hålla på med en film, med serier och man kan ha på känning att så här, det här kommer vara medioker. Ja men det är ändå Netflix liksom, så vi tänkte så här, någonting kommer det ju bli, men hur stort det skulle bli hade vi ingen aning om liksom. Men som jag sa, jag hoppades på att vi skulle liksom komma upp på snabba cash eller i alla fall nosa lite liksom. Ja men verkligen, då hade vi känt så här, ja men då det är nice. P3. Nu har vi en väldigt läcker matta under det här. Det känns som att det är lite så breaking Nej, men news. det är jingel. Ja. Jag drar ner den bara, sådär. Men alltså, det är breaking news. Vi Alltså, har ju Young Royals, Edvin och Omar här. Så att det är, kind of breaking news. det är lite så här. Det var på fredag förmiddag som Edvin och Omar kom. Nej, men det är kul att ni är här. Vilken succé ni har gjort. Vi vill prata om er kemi. För är det någonting som ni har prisats för i den här serien så är det just kemin emellan er. Och det är ingenting som man kan trolla fram, tror jag. Det är ju någonting som man så här, det måste man ha. Vi känner ifrån början så här att det fanns en connection där som kommer translata i tv-rutan sen. Alltså ja, vi klickade ju ganska bra för vår första provfilmning liksom. Och första provfilmningen gick ju liksom bra. Ja, och sen så För då har ni ändå testat mot andra. Ja, Och exakt. då kände ni att det var inte samma sak med de andra ni provade mot? Edvin var den första jag körde mot och den enda prinsen jag körde mot. Den enda prinsen. Jag körde mot. Ja. Men du körde ju mot några Jag körde andra mot några Simons. andra Simons. Som inte var så bra, som inte höll måttet om man säger så. Men alltså, jag tänker att hoppa in i karaktärer. Jag är inte säker om en av er har släkt eller är kanske kungliga på något sätt eller kungligheter. Hur kommer man in i själva rollen som kungligheter? Alltså Kollade ni på någon så här kungligheter? Eller? alltså så här, grejen med kungahuset är ju att det finns liksom någonting bakom stängda dörrar som vi inte vet om liksom. Och så finns det en bild som är utåt till folket liksom. Och jag tog del av så mycket jag bara kunde av den bilden liksom. Men sen så har vi också försökt att så här, inte göra Wilhelm till bara en prins utan en person också liksom. Kanske Men om det finns någon prins du har blivit inspirerad av, är det Carl Philip, är det Harry, är det, jag kommer inte på så många prinsar nu, men är det kungen själv när han var kronprins och var på klubb? Jag vet inte, det är klart att så här, det är lite kul att tänka att så här, man kan hitta inspiration från alltihop liksom. Det är lite, jag tycker att det är lite så här Madeleine också, alltså, och kungen och så här. Det går att hitta lite överallt, men det var ingen specifik riktigt. Vad tror ni det är som har gjort att kärleken mellan Wilhelm och Simon berör så många? Nej men alltså jag tror ju, det är inte så ofta man ser två huvudroller göra en sån här typ av kärlek liksom. Och särskilt inte homosexuell kärlek. Och jag tror att det är det som väldigt många människor ser och känner sig liksom sedda typ när de ser Simon och Wilhelm, för att det finns ju säkert hur många som helst som vill ha det så, eller liksom vill leva sitt liv så som de vill leva det, och det är liksom i vissa länder och i vissa ställen på jorden är det fortfarande väldigt svårt liksom. Så jag tror att det är därför folk verkligen hypar upp det här, för att det är en väldigt viktig grej att visa upp liksom. Det var väl så också att den här filmserien uppmärksammades också mycket i länder där homosexualitet är mer tabu. Ja. Eller olagligt. Att det existerar ens är så jävla sjukt. Men visst är det så att ni märker ett stort gensvar från folk som kommer från till exempel katolska länder? Ja, det känns, alltså det är nästan det som, alltså en av de saker som känns mest storslaget, att vi så här ligger topp 10 i länder där så här, homosexualitet och bisexualitet, alltså att det är ett brott. HBTQ överhuvudtaget. Ja, liksom. och sen folk som liksom, och
ja, det vet vi väl vilka länder det är liksom. Men, och sen också folk från de här länderna som skriver och bara, det här gav mig mod att komma ut till mina föräldrar. Ja. Liksom. Jag skulle vilja stanna lite i reaktionerna igen. För att ni har blivit så liksom, avbildade, tecknade. DM-inkorgen är överfull. Edvin, du har berättat att du har fått lite tips från Omar om hur man ska handskas med det här. I och med att du har ju erfarenhet av en del fans. Vad är det för tips? Hur ska man handskas? Ja, alltså... Jag har väl inte sagt konkreta Nej, tips. inte har så jag mycket. sagt. Kanske mest typ så här, bara råd att så här, det är okej att säga nej till folk typ. Det är svårt. Typ sånt, Ja. kanske. Liksom, vilket har varit ganska användbart ändå. Vad är det mest intressanta förslaget eller DM:et ni har fått? Det var en som skrev och bad mig vara med i en porrfilm. Fast det var bara jag som skulle synas. Okej. Var det här en soloscen då? Jag eller vad vet var inte tanken? riktigt vad grejen var. Det var bara, can you do a porno with me? But you'll be the only one visible typ. Men nu när serien är ute, är det mycket andra roller som dyker upp? Eller är det en sån där, jag vet inte hur det funkar, men det känns som när man är med i en succéserie som Young Royals, det borde vara lite att man kan inte välja och vraka vilken roll eller vad man vill göra här efter. Ja, alltså både jag och Edvin har väl kastat lite grann till nya grejer efteråt. Men det är absolut ingenting som är klart, i alla fall inte för min del. Men, Det svåra är ju också så här, i ett sånt här läge är ju att välja liksom rätt. Exakt. Alltså om det kommer massa grejer, då vill du välja det som är liksom framförallt det som känns bra. Ja, exakt. Liksom. Kan man också typ testa sig fram det? För det känns som när man har varit med på någonting som är succé, går det att vara så här, vet du vad, jag kommer testa den här rollen i den här konstiga serien, konstiga filmen och inte veta om det kommer vara lika bra eller sämre än det man har gjort innan. Ja, alltså så här, läser du manus och det här brukar alltid jag tänka bara så här, alltså, eller så här, jag lyssnade på Josef Fares pratade om det här och han sa att så här, du kan inte tänka med hjärnan, du måste tänka med hjärtat liksom. Läser du ett manus och du tycker om det, gör det. Men för jag är lite nyfiken på vad, liksom, vilka delar av era karaktärer känner ni igen er i? Hur lika är ni dem? nej men jag känner mig lite lik Simon när det kommer till så här, skolan och umgänge typ. Lite det här utanför killen typ. Och sen att han sjunger också såklart. Men hur var det för dig att växa upp och vara killen som var lite utanför? Ja, det var ju jobbigt liksom oftast. Särskilt när jag var mycket yngre, alltså liksom, från 4 till 6an, där någonstans i grundskolan, då var det jävligt jobbigt. Men sen så bytte jag skola, sen så blev det bättre liksom. Men så jag kan verkligen känna igen mig i det faktiskt. Improvisationsmässigt då? Därför jag vet att jag bara slänger ut frågor, men jag måste ställa dem innan ni går. Men improvisationsmässigt, hur mycket av scenerna var ni, alltså jag kan tänka mig allting är manusbaserat, men fanns det något läge där man var så okej, men låt mig testa och se någonting annat eller testa någonting nytt? Alltså ganska ofta faktiskt. Ja. Vi jobbade med, vi hade dels så här sessioner, så här sessions innan inspelningen med en professor på STDH som heter Matthew Allen. Exakt. Shout out. Som vi pratade om så här intuition och att använda det, och sen så typ bara slängde vi in det vart vi kunde liksom, så här, du som bara sett ett avsnitt, you got a lot ahead of you alltså. Vad heter det? Och det är en del som är liksom helt improviserat. Och alltså improvisationsmässigt, vad ifrån att man ska tänka på det? För jag tänker på Will Ferrell, komiker, det känns som han gör mycket så här i stundens hetta, han kanske kommer på, han drar på med grejer. Vad gör ni för något som känns okej, men jag vågar ta det här steget så ingen blir sur på mig för jag går ifrån manuset? Det känns till exempel som om det är första avsnitt eller andra avsnitt när jag är på festen och så håller en hand framför ansiktet. Det känns som någonting som blir väldigt, väldigt, det blir nästan starkare än om ni hade kysst varandra där. Är det en sån sak som är improviserad? Den scenen är väl helt improviserad tror jag. Ja, vi improviserade ganska mycket just i den scenen. Men just den där handen, var det, jag kommer inte ihåg om det så. Den kanske, det var några skulle säga så att du skulle liksom, så att det var, ja men det var, alltså hela den scenen är basically improviserad. Men jag vet inte, det handlar ju om att så här, lita på vår regissör, alltså, om hon vet vad hon tänker liksom, bara så här, ja men William är arg här typ. Ja. Och var så här, bara gå loss typ. Vi har fått jättemycket sms här in i vår inkorg gällande den här intervjun vi pratade om innan. Det var några som frågade, för de har inte hört den. Får jag spela upp den? Du får säga nej. Vilken vadå? Videon.
Oh my god. Du får se det. Kör. Är du säker? Ja! Eller? Okej, vi behöver köra hela. Men, Ja, kör bara lite grann. Okej, är du med nu? Det här är som Det här är internethistoria, mina damer och herrar. Varför tror du att du inte gick vidare? Men många spekulerar och försöker liksom hitta svaren till det här, och det jag hör mest det är väl antingen att min låt folk kanske inte var redo för den här typen av bara sound och låt. Jag kanske stack ut för mycket. Det kanske var för mycket i just Mello, har jag hört. Jag tycker inte det här är konstiga svar. Kanske bara kände så här, nej men fan, det här var nästan lite för bra, har jag hört, för Mello. Jag tycker det är en rimlig reaktion. För bra är exakt vad du är, och nu har du fått igen på allihop. Det är så jävla P3. Vi glömde fråga dig, Edvin, vad känner du igen dig i karaktären Wilhelm? Prins Wilhelm. Just det, prins Wilhelm. Alltså, prinsbiten kan jag inte relatera så mycket till. Nej. Men han är ju ungdom liksom i dagens Sverige. Och det är vi nog ganska många som kan relatera till. Sen så har jag liksom, alltså när jag liksom kartlade, Wilhelms karaktär så hämtade jag smyghämtade lite så här inspiration från vänner och familj typ, eller kanske inte så mycket familj men vänner. Så här små beteenden och sånt där som jag inte riktigt har berättat för dem att jag har gjort, men så sånt kan jag liksom relatera, eller det känner jag igen mig i liksom. Serien utspelar ju sig i liksom en extrem överklassmiljö på en internatskola. Har elever som går på såna här internatskolor hört av sig? Tycker de att de är liksom väl representerade i det här enorma hierarkin som finns? De här liksom straffen finns det här man på ger riktigt varann? liksom? Alltså det är ju lite inspirerat från Vi har 2 internatskolor i Sverige, det är Lundsberg och Sigtuna. Exakt. Och vi har hämtat inspiration från båda liksom. Har ni varit där på typ Lundsberg? Nej. Någon måste ha varit där och hämtat lite inspiration. Ja, det har de. Undrar hur de känner, alltså om det är så här. Tänk om de inte alls, det är ju väldigt så. Jag tänker på den scenen i klassrummet när de pratar om så här, bidragstagare och avdrag, och du säger ifrån. Och jag tycker det är också en otrolig, jag önskar jag var där så jag också kunde säga det. Det är så jävla, för jag har så mycket att säga. Men har man hört någonting från folk som liksom kommer från det ni skådespelar, att så här, det här är fel, rätt eller fel, eller så här. Vänta, nu kommer jag på en sak. Jag fick ju ett mejl från en holländsk baron. Från Det ingenstans. är en så jävla fet mening att kunna säga. Jag fick ett mejl av en holländsk baron. Ja, men han sa så, han bara, Young Royals handlar om mig typ. Han bara, jag är liksom någon form av adel så här, jag har behövt dölja min homosexualitet på grund av det. Och så här, bara, det kändes så starkt typ, och jag bara, Fan, det är mäktigt, Alltså tänk att ni liksom reppar en holländsk baron. Det är alla får bli representerade någon gång. Jag har en fråga som är liksom något av en konspiration. Och det är att det är några på redaktionen här som tror att de har ett scoop. Det är att det finns en scen när ni liksom successivt börjar hålla på. Men innan det så frågar Wilhelm om fiskar som finns i ett akvarium. Och då undrar vi om de här fiskarna är döpta efter bandmedlemmarna i The Foo eller The FNO. ja! Är det sant? Ja! Kaxigt. Breaking news. Min idé, vill jag bara säga. Ja, det Min är idé. Edvins idé från början. Vi satt, alltså precis innan vi spelade in den scenen så stod vi i den där lilla korridoren in till det där rummet och bara, regissören bara, du måste döpa dina fiskar, kom på 3 namn. Edvin bara, nej men du måste ju säga Felix, Oscar och Ogge. Jag bara, nej men det kan jag inte göra, de kommer inte tycka om det, så de kommer ju bara klippa om det där. Han bara, nej, gör det bara, gör något som är likt typ. Ja. Och sen så bara körde vi och så bara blev det som det för blev. namnen kommer ju också väldigt långsamt, det är lite så Oskar. Fälle. Jag undrar en grej. I så här skådespelarväg, vem är era liksom så här förebilder och liksom så här inspirationer? Alltså jag har ganska många. Nu på senaste tid så har jag liksom upptäckt alldeles för sent tyvärr Chadwick Boseman som spelar Black Panther. Kraftfull skådis. Väldigt kraftfull. Mycket med ansiktsminen och blicken. Ja, fantastiskt. Och bara sättet han ser på konsten liksom. Han inspirerar mig ganska mycket. Jag har inte en som jag kan säga, men jag inspireras väldigt mycket av liksom film generellt, och eftersom att jag också är ny in i det här så har jag liksom börjat lära mig att se
hur allt fungerar bakom liksom de färdigklippta scenerna typ på något sätt. Så jag har verkligen lärt mig väldigt mycket utifrån det jag har gjort nu med Young Royals och liksom hur det verkligen fungerar typ, vad man ska tänka på, hur man gör allting och liksom allt sånt där. Jag vill också bara så här ge er en enorm eloge för att spela in film, mina damer och herrar, är så mycket svårare än vad det ser ut. Ja, det är det är långa det. dagar och det är så här, jag är död efter en dag musikvideoinspelning. Eller jag har gjort någon så här cameo 2 dagars inspelning. Jag vill dö. Jag hade aldrig klarat att göra en hel lång film. Det måste, och för dig som gör det här för första gången, var det så som du förväntade dig? Eller var det 100 gånger värre? Mycket väntan. Ja, mycket väntan, men det var jag förberedd på. Men det var mycket större än vad jag hade förväntat mig. Det var nog det. Jag visste inte hur stor produktion det typ var. Jag fattade inte hur många människor som skulle vara inblandade. Och sen när jag kommer dit första dagen så är det liksom jättemycket människor. Hur de stoppar in mikrofonen under kläderna och hur de liksom gömmer allting och allt sånt där var liksom helt så här något jag inte hade förberett mig på. Var det mer stort och hysteriskt än antalet DMs i era inkorgar? För mig var det nog fetare att faktiskt liksom uppleva inspelning, tror jag. P3. 1, 2, 3. Vi älskar er. Vackert. Vos queremos. Vi älskar det. Mirakastamme teite. Du gick in för det där. Det var bra. Sas agapamme. Oj. Nos amamos yes. Wir leben euch. No, nej vänta, gud. Nouveau amont. Eller kanske? Ja. Sacré Nej, men bleu. vänta. Sacré bleu. Zizi Zevijorus. Tolingi jo. Nohi bokom. Edvin, du säljer Nej, skiten här bakom. med den här basrösten alltså. Allting låter jättebra faktiskt. Mivas jubim. Bedstafar. Det är ju fan inte vi älskar er på danska. Är inte det? Det är väl farfar Så är typ? det bäste far. Bäste far. Det är någon som har lurat er. Ni har sagt dra åt helvete på Okej, vi fortsätter. Ashegetam. Ashegetam. Volymte. Vi amiamo. Varför får du alla lätta va? Jag får liksom alla jättejobba. Jag älskar ikur. We love you. We love you guys. Yeah. Mycket bra.